Okej, nu är det mycket nära. Nu är det så att vi står här och riggat allting. Om allting nu blir som vi säger att det ska bli, så ska vi inom lite snart göra revolution i... Nej, då ska vi ge mig en sekund där. Ska vi ställa in rätt setups. Där har vi det. Okej, start. Håller på att logga på här på en server långstans på västkusten. Ska vi se om vi kommer hela vägen. Västkusten, USA. Kör vi här. Nu ska vi vara ute i bild. Se om vi får upp den här bilden här på min lilla dataskärm. En liten stund. Där kommer den. Där är vi. Snart kan ni se er själva. Vänta lite, Valdet. Vi sätter upp den här och lägger den högt upp. Inte världens bästa bild, men den är okej. Okay. Nu slutar den sända av, gör man det. Kom tillbaka! Men jag tackar. Perfekt. Det är väl stor bild. Valdet, går du ut i sändning? Ja. Följ med mig här, följtjän. Jag gör nu. Här har vi då, på sändning, den första trådlösa sändningen någonsin på mobiltelefoner. Detta är ute i TV, live på riktigt här just nu. Fantastisk händelse in world history of television. Mobiltelefonen regerar honom. Utan några trådar eller någonting. Fantastiskt. Det måste jag säga ändå. Där satt den, följs. Så enkelt var det. Nu är världens första tv-program över trådlöst internet inspelat på mobiltelefoner. Inte världens bästa bild, men helt okej dock. What? Like that. Like that. Kicking out. Måns avgångsprojekt 2007.